Det här är Tommy Andersson. Tommy Andersson är en mycket trevlig ung man på 21 år som har precis flyttat hemifrån. Tommy står nu i den hiss som ska ta honom till det rum där han har arbetat i 3 års tid. Hans arbetsuppgift är relativt enkel, men det blir ofta långt tråkigt och det är sällan någon som ringer honom. Hej Tommy! Hej! Kvinnan som precis hälsade på Tommy är både hans chef och arbetskollega, fröken Ur. Hon har precis samma uppgift som Tommy, vilket leder till att han måste konkurrera mot sin egen chef för att behålla jobbet. Något som han hade lyckats bra med under alla dessa år, men idag skulle det bli annorlunda. Dagen börjar precis som vanligt. Tommy startar radion för att sedan sätta sig ner och invänta kundernas samtal. Hej och välkomna ska ni vara till den sista låten här på Jazztimmen. På grund av tekniska svårigheter tvingas vi att avbryta våra sändningar. Men vi kommer givetvis att återgå till ordinarie sändningar efter 2. På återseende. Det var oftast ingen som ringde till honom när han väl började arbeta. Vilket gjorde att han fick hitta olika sätt för att roa sig själv. Det kunde bland annat vara hoppa upp och ner i fåtöljen, marschering, rulltrappsgång, krabbliknande gång, mösskastning. Opera. Och teater. Att vara eller icke vara? That's the question. Efter lång stund väntan så började ringa i telefonen och Tommy svarade. Ja, hej, det är Tommy. Hej. Ja, hej. Jag antar att du är rätt av vad klockan är. Just precis. Ja. Jo, det är precis så. Klockan är nu 12:37. Klockan är alltså 12:37. Ja, precis. Det stämmer alldeles utmärkt. Men när började tennisen då? Ja, det var en bra fråga. Om du kan vänta, jag ska höra med min arbetskollega här. Ja, tack. Det vore trevligt. Ja, ja. Vänta här då. Ja, hej. Tommy inser dock snabbt att fröken Ur var upptagen med något helt annat. Ja, hej. Hon var upptagen, så jag fick inte tag på henne så här. Men du kan grova och ringa henne snart. Okej, okay, jag förstår. Ja. Var det något mer du undrar över? Nu när jag är på linjen så här. Jag tror det är bra för min del. Men tack för hjälpen i alla fall. Ja, det var så lite så. Jo du, en fråga bara. Har du lust att titta på något ikväll? Ja, man kan säga att jag är lite upptagen då. Aha, okej. Okay. Jag förstår. Jo men visst så... Okej, okay. Ja. Adjö då. Adjö. Ja, hej, det är Tommy. Hej Tommy. Skulle du vilja vara vänlig och komma ut på parkeringen? Ja visst, jag kommer upp på en gång. Ja. Sagt och gjort, Tommy begav sig mot parkeringen. Krångla inte till det här så jävla förbannat. Ta din jävla hatt och gå. Det gick väl inte så där vidlyftigt bra. Ja, hej, det är Tommy. Ja, men hej Tommy. Känner du igen mig? Nej, det tror jag inte. Ja, men det är ju jag. Vem? Ja, men du vet, Sven. Kommer du inte ihåg mig? Ja, jaha, är det Sven? Ja, just det. Det var länge sedan. Ja, visst var det. Det var alldeles för länge sedan. Ja, det var det. Hur är det med dig då? Jo, tack. Det är bra. Hur är det själv? Jo, jag fick precis sparken ifrån jobbet. Men annars är det helt okej. Aj då. Ja. Det var tråkigt att höra. Jo, men visst. Men.
Sånt är jättebra. Ja just det, skulle vara okej förresten om man hälsar på någon gång framöver. Absolut, det är bara lite roligt men lite finfrämmande. Nu har man ju tid dessutom. Härligt, då hör jag om mig snart. Ja, ja men toppen, då hörs vi. Ja men du, det gör vi. Hej hej. Ja, hej hej. Efter ett par månader utav arbetssökande och tiggeri utan lyckade resultat så beslutade sig Tommy för att göra något helt annat. Han skulle arbeta med någonting som han tyckte var roligt. Han skulle börja göra olika typer utav let's plays, sketcher och vloggar. För att kunna tjäna pengar på detta så krävde det sig att Tommy la ut dessa filmer på en YouTube-kanal där han sedan kunde aktivera sin intäktsgenerering. Detta kunde alltså vara Tommys räddning från ett liv utan pengar. Hej hej vloggen! Hej! Tommy hade nu lagt upp sin allra första video, en vlogg där han hälsar alla välkommen. Efter bara några minuter så kommer den första kommentaren. Tommy beslutar sig för att inte bry sig om kommentaren så mycket. Men sedan kommer en till kommentar med ett liknande budskap. Tommy börjar bli fundersam och undrar vad det var han gjort som var fel. Efter att ha funderat en stund så får han sedan se hur kommentarsfältet fullkomligt fylls med ännu mer kommentarer. Alla dessa kommentarer bär på samma budskap. Tommy beslutar sig då för att inaktivera kommentarsfältet på vloggen och sluta med vloggandet. Tommy beslutar sig nu för att påbörja byggandet av en så kallad custom map. För er som inte vet vad en custom map är för något så kommer här en kort förklaring. Den typ av custom map som Tommy ska bygga är en sådan kallad pussel- och parkourbana. Tommy ska då bygga en slags hinderbana där spelaren ska ta sig från punkt A till punkt B. Vägen däremellan kommer då fyllas med olika typer av parkour-moment där spelaren ska hoppa från ett block till ett annat. Dessutom kommer det finnas olika typer av pusselmoment där spelaren får ett problem som måste lösas innan man kan ta sig vidare. Detta bildar då en custom map och det är en sådan som Tommy arbetar med just nu. Denna custom map skulle sedan skickas till en man som heter Johan som är även känd som Valpskott på YouTube. Valpskott var bland absolut bästa i Sverige när det gällde att visa upp de bra sidorna på en custom map som någon annan hade gjort. Tommy skulle alltså få lite publicitet genom att skicka sin custom map till Valpskott. Detta visade dock vara ett stort misstag och videon blev något annat än väntat. Seriöst? Kan du hitta diamanten? Vem är nu den här farbror? Den där Tommy Andersson som är hans farbror. Han har säkert såhär jätteläskig farbror, det fan är så. Min farbror har pillat på mig. Nej, men vad fan, Tommy! Jaha, har du slut där också? Jaha, men vilket jävla lycka.
Vilken lyckad mapp du har gjort. Jävla förpubertala grisarsel. Efter att nu fått se vad Valpskap tyckte om Tommys custom map så beslutade sig Tommy för att sluta göra Let's Plays. Tommy hade då lagt ner mycket tid för att färdigställa denna custom mappen och insåg nu att det inte var mödan värt att göra någon mer sådan. Tommy bestämde sig då för att göra allting i sin makt för att göra en riktigt bra sketch. Tommy hade nu lagt ner ofantligt många timmar på att få ihop en riktigt bra sketch. Många timmar hade gått åt för att filma men också redigering. Tommy var så småningom väldigt nöjd med det han hade gjort och beslutade sig för att publicera den för att kunna se vad de andra tyckte. Hej hej! Tommy hade nu valt att inaktivera kommentarerna på denna film för att istället se om antalet gröna eller röda tummar ökade på videon. Ingenting hände, men till sist så kom det ett samtal från Skype ifrån en kontakt som Tommy inte hade inlagt. Tommy beslutade sig då för att svara. Hallå? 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 Hej. Hej. Är det här Tommy? Ja. Tommy Andersson? Ja. Bra. Vad fan håller du på med? Nu förstår jag inte. Ja, vad tror du att du håller på med? Du tror att det är roligt? Nej. Den jävla videon du la upp, tror du inte jag sett den? Jaha. Ja, vad är det roliga? Berätta. Nej, alltså. Jag tänkte bara. Hoppa ett fik. Nu hörde jag inte riktigt. Du drar riktigt torra skämt, din jävel. Ja. Det är inte roligt. Det är inte roligt. Det är gammalt. Det är inte nytt. Det är inte nyskapande. Nej. Nu tar du ner den där videon. Okej? Ja. Ja, okej. Bra. Hej. Ja, hej. Tommy hade nu fått nog av allting. Ingen hade tyckt om det han gjorde och hans planer om en liten ekonomi var krossad. Det fanns ingen mening med livet längre, tyckte Tommy. Ingen verkade tycka om honom och allt arbete han gjort var enbart slöseri. Med detta i tankarna så gick han ut och hittade en snabb utväg ifrån detta liv. Han skulle se till så att varenda del av kroppen var täckt med bensin. Tändsticksasken låg alldeles i närheten och bara väntade på att bli öppnad. Tommy slängde ifrån sig dunken och hade precis tänt på. Men så började det plötsligt att ringa hans mobiltelefon. Det tog Tommy en stund att fatta ett beslut, men han beslutade sig för att svara. Något som han inte skulle ångra. Ja, hallå? Hallå där! Sven? Just precis! Ja, vad vill du? Jag skulle vilja att du släpper tändstickan du håller i. Hur visste du om det? Oh, kände det på mig. Tänkte bara berätta för dig att jag är framme snart. Tid? Ja, men... nu har jag det. Bra. Då ses vi om en liten stund. Hej med dig. Mm. Ja. Hej.